Där kom vi igång, ja. Ja, hejsan Öystein, Runne och Håkan Bergmark. Välkommen till min lilla live här. Christer kunde inte ha, så jag tänkte jag tar över spakarna då. Nej, Christer har ju tekniska problem med sin filippinska telefon här i Sverige. Han har fått igång internet. Ja. Ja, nej, men ni är välkomna. Och jag förstår Christer, han har så mycket att göra, och även Öystein och du också, Håkan, för den sakens skull. Men vi pratar ju lite grann i förbifarten här, alltså vi behöver en ny folkräkning. Och då är ju Öystein först. Varsågod. Otur. Ja, det första jag tänker, alltså jag kan hålla med, visst vore det jävligt intressant att veta hur många vi är i landet och vilka de är, alltså. Men hur i helvete ska man kunna göra det? Ta alla bor från Afghanistan och MENA-länderna, va, som bor 20 man i lägenhet. Jag vet inte hur man gör en folkräkning nu för tiden. Men hej Katarina. Hej Katarina. Men hur i skjutsingen ska man jag kommer ihåg, jag går med släktforskning, jag håller fortfarande igen på med den när jag får tid över, vilket inte så ofta, men då, liksom, då gick de hem till folk och satt med en bok och skrev ner så här vilka som bodde i hemmet och tittade så här, va. Men då undrar man ju så här, hur fan ska man kunna genomföra en folkräkning som blir trovärdig? När folk går och gömmer sig liksom i containrar och hos varandra, va, och springer ut och in i varandras lägenheter. Nu har de varit här hos oss, nu kan ni komma, nu är det fritt fram, nu kan ni komma hit. Jag menar, hur fan du tänkt, vet ni hur det går? Men alltså, jag har en lösning på det. Ja. Så här, Öystein. Jag förstår problematiken. Men det är ju så här att... De lever ju på bidrag, de flesta. Alltså de som är födda i landet, de är automatiskt folkbokförda, va. Det är ju inget snack, va. Du har registrerat personnummer när du föds på BB, va. Det är klart. Men vi har ju de som är importerade, och det rör sig om flera miljoner i dagens läge, va. De har ju bidrag allihopa. Så där finns de ju. Ursäkta, nu vart inte handen upp, men vi är bara fyra stycken. Ursäkta, jag avbryter. Ja, det är bara... Grejen är så här, allvarligt talat, vi har ju många papperslösa som det heter, va? Och hur det är, det vet man ju inte. Och jag tror ju att det här, va, de som inte får bidrag, nu raljerar jag kanske och generaliserar definitivt, va? Då säger jag så här, va, de som inte har bidrag, det är de som är kriminella. De överlever genom att råna människor, att sälja knark och liknande, så får de in den. Och då slipper de röja sin identitet. Sen bor de tillsammans med någon som säkert är... Jo, det är sant. Men frågan är hur stort det talet är. Va? Men hur ska man röja på det? De finns ju. Ja. De kommer hålla sig undan. Det är liksom, jag kan tänka mig att den perfekta personen för att hålla en sån här undersökning, va? Det skulle vara Morgan Johansson, va? För han är en av de absolut bästa på att ljuga för svenska folket och hitta på massa egna jävla historier om att nu har vi gjort den här räkningen, och jag kommer fram till att alla belackar och såna här kritiker som säger att vi har massa papperslösa i Sverige, så det är det vi har visat sig, det är helt fel, och det förstod jag redan från början, det skulle vara helt galet. Alltså, jag kan se det framför mig, va? Jag får kalla rysningar och nackhåret bara reses på. Ja, du gjorde min morgon där med det. Men tyvärr är det så, man ska egentligen inte skratta åt det, va? För att det är precis som du säger. Den här regeringen vi har, de skulle ta varje tillfälle i akt att skönmåla situationen, va? Så är det ju. Vad säger du, Katarina? Du är tyst. Ja, jag säger bara amen till detta. För jag menar, ni har ju redan sagt det som behöver sägas och det jag tänker på. Jag menar, hur i hela fridens namn man ska kunna få koll på människor. Och jag menar, som ja, det var väl just det naturligtvis, som sa det här med de som uppbär bidrag. Jag menar, de finns ju liksom inlagda i datorsystem och sånt. Så det går väl kanske i och för sig att räkna. Men sen är det ju
det kommer ju till x antal till varje... Nu behöver jag nog korruption här igen. till de som har flerdubbla... vad heter det? Medborgarskap, tänker du på. Medborgarskap, ja. Mm. Alltså det här är ju en omöjlig sak att göra egentligen. Och samtidigt som ni sa, de som då inte, de som är papperslösa och inte har kontakt med bidragen på så vis, alltså de försörjer sig på ett annat vis, så, alltså så är det ju. Mm. Jag kan berätta en incident igår. Min båtklubb ligger ju i närheten av Fittja. Och igår hade jag tagit en bira, så jag ville inte köra iväg för att äta någonting, utan jag promenerade upp i Masmo, heter den stadsdelen här. Och där finns det en väldigt trevlig lokal pizzeria, en hårfrisörssalong och någon annan liten närbutik och så vidare. Och så har jag Lidl på vägen dit också och några andra affärer. Så det är lite så här, det är inget centrum, men det finns ändå den här pizzan. Och det, han som äger det där, han är av utländsk bakgrund, men riktigt trevliga, fantastiska människor. Så hade han ett lammspett som var helt grymt för 129 kronor med massor med tillbehör. Så jag beställde det, sitter på utserveringen, och på hörnet står ett gäng ungdomar som är helt maskerade. Ungefär 10-12 stycken. Och en av dem, precis när jag var inne och betalade, så kommer en av de där maskerade ungdomarna in och vill växla en 500. Han vill ha 200-ringar och en 100. Och Edvard som äger restaurangen, han hade bara 100-lappar. Då blev den här mannen missnöjd. För han kunde inte ge växel till sin kund. Förstår du? De står alltså och säljer knark på hörnet där, 10-12 man. Helt öppet. Helt öppet. Och går in på restaurangen och ska växla för att kunna ge kunden som har gett mig en 500 tillbaka då. Alltså, ja. Det är Sverige idag liksom, hallå. Ja. Jo, men vi återgår till ordningen. Katarina, ja, räcker upp förlåt, fingret. Det var inte till ordningen egentligen, men när du nämnde det här, Håkan, om maskerade män. Alltså, förklara, det är bara en liten passus. Förklara för mig, när det är 25 grader ute, varför ungdomarna i 25-30 års åldern går med keps och sån där hoodtröja och full mundering. Alltså, ja, är det någonting som kommer från... Men de är medvetna. I Fittja centrum till exempel, där det öppet säljs på torget, knark, det är helt öppet. Där har de en övervakningskamera sedan ett år tillbaka som sitter strategiskt, som kan se hela området. Och det är det de vet. En bekant till mig som brukar köpa hasch där, en äldre kille som jag känner. Han sa att helt plötsligt när han skulle köpa sina vanliga leverantörer där på Fittja torget på väg ner till båthamnen, så säger han, du får komma bakom här, bakom. Varför det, säger han då? Jo, nu, de har ju satt upp en övervakningskamera och ingen hoodie på mig idag. Jo, men här där jag bor på, med 7000 invånare i centrum. Alltså det här har ju blivit mode. Men det var en passus. Vi fortsätter, Leo. Morgan, du är ordförande. Nu får du hålla ordning på oss dissidenter. Ja, jag ska försöka. Det är inte så jävla lätt. Men... Nej, men jag ska bara fråga så här. Jag försöker att få det här med kommentarerna här och trycka på comments. Ja, jag ser inga kommentarer än. Jag vet inte om jag får fel. Nej, jag fattar ingenting. Och så hur många har kommit in då? Är det några som har kommit in? Nej, det har inte kommit in. Jag har inte sett några som har kommit in. Nej, men du ser ju om det är någon som tittar. Var ser jag det någonstans? Ja, det vet jag inte. Det brukar jag se i alla fall när jag har varit host. Ja, det står comments, men sen är det ju en massa himla grejer här. Ja, nu kommer Dalmins garage kom in. Han säger hej, ja, grabbar. Ja, han glömde att vi har fägring här, kvinnlig fägring. Ja, visst.
Ja, men jag var väl att diskutera en gammal käring. Nej, men okej, nu är Katarina igång. Då kan vi ta dig då. Vi börjar ju med det här att alltså, vi ska ha en ny folkräkning. Alltså. Ja. Mm. Och hur ska det gå till? Jag menar, det är ju massa papperslösa grejer. Och, ja, ni får vidareutveckla. Vad har ni att säga om det? Nej, men jag sa ju det förut att det här är ju nästan till omöjligt, för vi vet ju inte ens hur många nytillkomna som finns här i landet. Mm. Vi har ju en viss summa, men jag menar det tror jag inte stämmer, utan det är ju man kan ju liksom inte gå på den folkbokföringsmyndighet som idag, det är ju Skatteverket som numera har ansvaret för folkräkningen. Men alltså har man ingen lön och inte betalar skatt, då finns man inte där heller. Va? Nej. Och det var ju 1% av de nyanlända kvinnorna sedan 2016 som har fått ett arbete eller har ett arbete. 1% av 100 000-tals. Mm. Och de har varit här. Och huvudorsaken är att de inte kan språket. Ja. Eller vill inte lära sig språket. De behöver ju inte det. De går ju bara med sina egna, va? Pratar arabiska, och du får ju all information du behöver i Sverige kan du få på vilket språk du vill. Alltså, naturligtvis får du all information från myndigheter du behöver på arabiska. Det är inga problem. Och tolkbehov. I rättegångarna så står det så här, ja, den dömde hade tolkbehov, har befunnit sig i Sverige i 25 år. Det är inte ovanligt. Så är det så här att jag tycker inte det ska få lov att finnas, det ska inte behövas något tolkbehov, utan de ska lära sig språket. Så ser jag på det hela. Alltså, kan man inte anpassa sig och lära sig språket, vad har man då i Sverige att göra? Vad är syftet med vad i Sverige? Jo, det är väl kanske, ja, ni vet själva hur gott det är att leva på svenskarnas skattepengar, eller hur? Mm. Ja, men absolut, jag avstod ju en stor kärlek till mig som bodde i Finland för några år sedan. Jag var där hela min semester och hon kunde bra engelska, så vi pratade engelska. Men i trakterna hon bodde i Mikkeli, som ju ligger i Saima-området, östra Finland, så talas det inte mycket engelska, utan det är finska. Och jag försökte under månader där att försöka lära mig finska. Hon sa så här: jag kan inte flytta till Sverige, det går inte. Hon hade business i Finland och allt det där. Utan ska vi fortsätta det här förhållandet, då får du flytta hit till Finland. Och jag skulle ju inte ha något emot det. Men jag insåg att det skulle ta för lång tid för mig att komma in i det finska samhället språkliga. Så då fick det liksom bli beslutet att ja, då får vi gå våra egna vägar. Vi är fortfarande vänner, ha kontakt, allt sånt där. Men just flytten, jag insåg att jag skulle inte vara anpassningsbar språkligen på många, många år. Va? Jag lärde mig lite finska och alla ord och sådär. Men sen ska man sätta ihop det till att tala, så blir det ett jätteprojekt, va? För mig. Ändå är jag språkbegåvad, jag talar 5 språk flytande. Men finska liksom, tyvärr. Öystein. Ja, Katarina vinkar med fingret så. Alltså, okej, okay, du tar väl Katarina. Ja, jag var före dig för en gångs skull, Öystein. Damerna först. Ja, tack. För det första så, vi är ju alla till åren komna, och ju äldre man blir, ju svårare blir det att lära sig ett språk. Men om vi vänder på steken, att vi är tvungna att ge oss av till ett annat land av olika slag. Och jag vet, i Spanien, det har det ju varit en intervju med en kvinna som jag inte minns nu, för nu är det ett tag sedan, som hon flyttade in. Och de har ju språkkrav när man kommer dit. Och jag menar, det borde vi ju också ha. Och jag menar, det går om man bara vill. Det har jag bevisat själv.
Sen att man är knackig i början och sånt. Men alltså det är bara lite fantasi som gör att man då utvecklar det här språket i det landet som man kommer till. Jag menar, man har ju varit i Italien och jag har pratat med polacker. Men vi har kunnat kommunicera med varandra, för ett exempel, va? Så det går, men man måste vilja också. Och det vill inte många här. Öystein. Ja, precis, va? Sverige är en blandning av kriminella, gravt kriminella politiker och makthavare. Och fruktansvärt naiva medborgare. Det är en kompott som man har kört ihop i en mixer. Liksom. Då blir det bara elände och fiasko av allting. Grejen är ju den att politikerna, de öser ju in den här målkulturen, va, för att de jävla globalistisk humanitär stormakt, vilket är krång, och att förmodligen kanske fått ett uppdrag utav globalisterna att destruera landet så vi kan skapa då ett nytt en new world order. Folket är tvärtom, de är ju andra sidan naiva. Titta på Danmark, det ligger ju ganska nära Sverige, kan man tycka. Där får du inte vara kvar om du inte har lärt dig språket. Du får definitivt, alla de här flyktingarna, de har begränsat, alltså tillfälligt uppehållstillstånd. Det är därför de åker genom Danmark till Sverige. De fattar inte, de vet att det funkar inte i Danmark. Man kan inte utnyttja systemet, va? Käka räkmackor, slippa lära sig språk och deras kultur och allting. Och det är man, där är man konsekventa i Danmark, va? Dessutom är det så att om man flyr från ett land med elände, va? Och det därför kommer de gamla. Men vad ska de komma till Danmark för? Eller till Sverige? Det är ungdomar, det är utsökare, knarklangar och annat löst folk. Och jag menar, de är konsekventa här i Danmark. Jag har ju sagt det tidigare, det är inte bara språk du ska kunna kulturen, du ska ställa upp på nationalsymboliska fester och liknande. Va? De här människorna, de är... De är lyxsökare, de är inte alltid, en del är det, men det är väldigt få, de flesta. Varför kommer inga kvinnor och barn för? Nej, det är männen som kommer, de skiter i sina fruar och barn. Och jag menar, och de flesta har väl inte ens det. Alltså det här är sånt jävla hyckleri och sånt jävla fåneri på den svenska, va? Det kommer jag vet inte om det har väl kanske gått för långt i Sverige, men att på sina räkna folk, det kommer inte funka. Det som man har. Det är ungefär som att gå en annons liksom, hej alla ni knarklangare, har ni lust att komma till vår expedition här måndag till fredag, för vi behöver räkna dig, va? Det skulle vara svensk myndighetsperson, va? Så fungerar det. Ja, alltså man skulle kunna köra en Ronald Reagan. Ronald Reagan på 80-talet var han president i USA. Jag bodde där då. Då var det så här, man hade extrema problem med mexikanska migranter som var papperslösa, så att säga, va? Och befann sig i framförallt de södra delarna av USA, Kalifornien, New Mexico, Texas, Florida och så vidare. Va? Alltså gränsstaterna till Mexiko. Och han kliade sig i huvudet från Reagan. Vi måste få koll på de här människorna. Då gjorde han så här. Han gick ut och sa att alla som hade vistats i USA olagligen, oavsett hur länge, om de kunde komma in och visa bankkvitton eller något liknande att de hade befunnit sig i landet i 5 år eller mer. Om de kunde bevisa det genom ett lönekvitto, ett bankkonto eller någonting, så skulle de få automatiska green cards, alltså uppehålls- och arbetstillstånd i USA. Ja. Och då anmälde sig miljoner mexikaner till detta, va, i lycka. Men ingen av dem kunde ju bevisa det här, för de hade ju jobbat som diskare svart eller hantlangare på fältet svart. De var ju svartlönarbetare allihopa, va. Men då fick han ju reda på vilka de var. Så skickade han hem 15 miljoner till Mexiko. Mm. Det är som att lägga ut en råttfälla, va. Du lägger en osbit där och kommer råttan och så pang. Så skulle man kunna göra i Sverige. Du får permanent uppehållstillstånd, men du måste anmäla dig till en myndighet. Ja. Då jävlar, då har vi dem.
Ja. Jo, Katarina skulle säga något, men jag kan gå in mellan här med en grej. Östen har försvunnit. Ja, han bara stängde kameran. Han ska väl ta på sig kalsongerna eller vad? Ja. Vilket fall som helst, jag vill det här med asylstopp. Hur alltså nu måste istället våra skyldigheter vara i fokus, tycker jag. Men vad säger ni om asylstopp? Jo, men alltså det är bara att följa Dublinförordningen, vilket man inte gör. Vi har skrivit på ett avtal, du ska söka asyl i närmast säkra land. Och det är inte Sverige. Sverige är inte närmast Somalia eller Syrien. Vi ligger långt ifrån, det är 13 länder emellan i vissa fall. Följ Dublinförordningen, det är bara att hänvisa. Dublinförordningen, vi har undertecknat den, det är ett internationellt avtal, det är gällande. Punkt slut, för det är klart. Helt rätt, helt rätt. Vad säger ni övriga om det då? Katarina eller Östen eller? Ja, jag såg häromdagen ett oerhört intressant program med Svexit naturligtvis. Och sen så var det Jan Norberg heter han, va? Och vad heter den tredje galanta herren? Hansevik. Hansevik. Hansevik, ja, precis. Jensevik. Jensevik. Ja, ja. Titta gärna på det programmet, de som inte har gjort det, för att de har ett eget ihopknopat skattesystem som ja, det är inte dumt, och det är väl ganska vattentätt kan man säga. De kallar det för kapitationsskatt, det har jag för benämningen. Och jag också tittar på det, det är faktiskt riktigt bra tänkt. Ja. Riktigt bra. Men det är för bra för våra, vilken länk ligger det på? Det, alltså man kan titta på Webtube, finns ett inslag bland annat om kapitationsskatt. Jag tror att Johan Widén har tagit upp det också. Okay. I något inslag. Och det är alltså så briljant, va, så det är inte klokt. Men det är för bra för att våra politiker överhuvudtaget ska begripa vad det innebär. Och det är för bra helt enkelt. Det är precis som knappt. Det är en för bra idé för att de ska vilja, alltså det är ju livsfarligt för rådande makt, sådana här idéer. Öystein. Ja, du sa precis det jag tänkte säga, Håkan, egentligen. Den där skatten förstår inte mycket av ekonomi överhuvudtaget, va? Så att, men det är säkert jävligt bra, alltså. Det tyder jag inte på en sekund, va? Men just därför, som Håkan sa också, där kommer man inte genomföra det. Man kommer inte att genomföra det, va? Och det finns väldigt, väldigt många människor i det här landet som har, vilket kan man kan tycka det är kul, och sådär, som har väldigt mycket goda idéer. Och det här ska vi göra, men jag tycker så här, och till och med så här många som tycker så här. Problemet är att det kommer aldrig att genomföras. För de som sitter på makten, det är ju helt andra premisser som styr deras beslut. Det har vi sett nu i NATO-frågan, man skiter i hela jävla landet och hänvisar till någon sorts jävla NATO-expert, två eller tre personer, va? Agendan ser helt annorlunda ut. Och jag ser också att våra kommentarer här, HMM, han fokuserar på den ekonomiska makten som styr politiken. Jag tror också det. Han tror han har helt rätt. Alltså, det är Wallenberg. Wallenberg är den största skurkfamiljen, inte med fan, som har funnits i över 100 år i Sverige. Och jag menar, det är så här det ligger till, va? Och det är därför, jag vill bara komplettera med det, det är därför knapptryckarna är så genial. För det är inte så här, knapptryckarna har en idé om att så här tycker vi Sverige ska styras, va? Vare sig med skattesystemet eller liknande, utan de säger att ni folket ska få styra. Det här är största hotet mot etablissemanget i Sverige, det är knapptryckarna. Det är en helt ny revolutionerande idé. Folk har levt nu fan i 100 år och i tilltron till att de här folkvalda representativa politikerna vill folkets väl och bästa, vilket ju är helt fel och falskt, som man har sett, va? Tvärtom, de är livsfarliga. Att gå med i NATO exempelvis, hoa mig, nu har visserligen Danmark varit med i NATO ett bra tag, men de har en annan historia, men att Sverige gör det nu, jag har ju inte vågat bo kvar där, kan jag säga, för fan. Det här är ett riktigt jävla högspel över hela Sveriges nation. Det är så här det ser ut, va? Därför ser jag bara, vi ska inte vara politiska här nu, innan Håkan där, så
Jag har en kortis som spinner lite på vad Östen sa. Jag kollar även på HMM där. Han inser ju att det är inte politikerna som egentligen styr, utan de är styrda av andra krafter som är betydligt mäktigare. Det handlar om storkapitalet och globalisterna och alltihopa. Va? Och World Economic Forum, FN, hela skiten, och CIA styr Ukraina. Va? Det är CIA som krigar mot Ryssland, det är inte Ukraina. Det kan vi lugnt påstå. Men Magdalena Andersson, hon var ju då i Visby på måndagen och höll sitt tal klockan 19. Sen dagen efter så befinner hon sig i Kiev, iklädd ukrainsk folkdräkt. Och träffar Zelensky och är där och raljerar om hur vi ska stötta dem och förse dem med mycket mer vapen och alltihopa. Utan att inse att Zelensky är uppdragstagare av CIA och Joe Biden och för det här kriget och förstör, alltså offrar ukrainska medborgare och soldaters liv i ett krig de inte har en chans att vinna, oavsett hur mycket vapen som skickas dit. Det fattar inte våran statschef. Nej. Hon begriper inte detta. Nej. Vad i helvete är det frågan om? Eller så begriper hon det men lyder order. Jag ska bara säga innan Katarina där, så har jag någonting om återvandring. Hur vi ser på den saken. Jag tycker det här hemvandrarverket låter väldigt bra. Vad tycker ni? Vad säger ni om den saken? Katarina hade något att säga innan kanske. Ja, alltså, du behöver inte ha några punkter, Morgan, för att det vi går igång direkt. Jag tänkte på det här med jag tänker så här, eller alltså jag lyssnade på en video i morse med Stensö. Och då fick jag konfirmerat för mig själv liksom att Ukraina, hjärta USA. Eller USA, hjärta Ukraina, hjärta Sverige. Det förklarar rätt mycket varför vad Magdalena gjorde där i sin så kallade folkdräkt. Och det här med det här fartyget som var i Stockholm för ett tag sedan, vad det nu heter, ett amerikanskt. Där hon var och knallade omkring. Med Annie Lööf. Just det. Ja, nu var nej. Jo, hon hade Annie Lööf med sig när hon var på Kursi. Jaha. Där amfibiefartyget. Hon tog inte med och fick Kristersson för han ville inte. Nej. Öystein. Ja, nu tappar jag nästan, glömde bort vad jag ska säga, va? Men det var någonting som Katarina tror jag sa nyss här, va? Nej, just det. Jag tittade på Mats Johansson här i kommentarsfältet. Ja. Han har skrivit då taskspelaren, vilket jag inte riktigt vet vad det betyder, va? Men jag tror att det är något otrevligt då för honom själv. I Ukraina är det väl en young global leaders. Ja, så är det, va. Han är en young global leaders, va. Så vad är bra det du rapa upp då, Håkan. Men även World Economic Forum, han är en sån leader. Han har gått i skola där. Och det här hänger ihop, va, med världsmonopolet på alltså kapitalism, Wallenberg, Rothschild, de här storbankerna även då en till utav många till de här organisationerna är ju World Economic Forum, va? Och det vet ju alla, Klaus Schwab, han sitter och raljerar och skryter om att han har implementerat sig själv liksom i olika, inte minst Kanada, va? Och så vet vi det, även Nya Zeeland, Australien och så vidare, va. Och det brittiska imperiet kan man säga, va. Och det här, det är precis så det är, va. Och vad är syftet? Ja, det är klart, vad fan, att utöka ett imperium. Nej, det här är New World Order. Man vill ha total makt över alla människor på hela jorden. Och då kommer ju slåss sen de här i toppen över vem det är som ska få bestämma det yttersta, va. Och det handlar ju inte bara om den som är rikast, utan det handlar om den som är duktigast på att utnyttja folket som slavar. Som man har gjort i många olika kulturer här, inte minst i Egypten, va. Där man byggde, alltså en hel befolkning byggde pyramider som en jävla dödssarkofag, alltså kammare, sen gravkammare till sina så kallade faraoner, va, som bara ljög dem rakt upp i ansiktet på att man kontakt solen, va, och nederbörden och grejer, va. Vi är där nu igen i den här civilisationen i hela världen, kan man säga, och vi har blivit lurade på olika sätt, va. Och de som ligger bakom det här, det är inte bara
Jag har sagt det länge, va? De som har så mycket pengar som de här människorna har. För de behöver inte ha mer pengar egentligen, va? Men utan för dem är makten, det är det som berusar. Det är liksom att jag bestämmer över alla de här. Hur många bestämmer du över på sina möten där, va? Jaha, ungefär så, va? Grovt förenklat, va? Och det är det som berusar. Det är som knark, det är som en drog. De tycker att jag är kung, jag har kommit upp, jag har varit framgångsrik, va? De ska vi dra ner brallorna på och sen ska vi ta fram en sån här riktig lövpiska eller en rapsbö. Och sen ska vi stå så här, tesha, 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 20 gånger så man får röda linjer där i röven. Och då kommer det inte vara så jävla kacka längre, men folket kommer i kapp. Och där är knapptryckarna ett av verktygen som jag tror har störst möjlighet att faktiskt verkställa då. Återtagandet av demokratin till folket. Tack. Innan Håkan Bergmark så skulle jag bara vilja fråga Håkan som kan lite grann om det, eller mycket om det. Och det är, vilken är den onde i det här Ukraina-kriget? Är han den djävulen själv, Putin, eller vem är det som, vad är det som ligger bakom det här? Jag begriper ingenting. Jag är helt... Ja, det är väl ungefär som att försöka välja mellan den onde och den onde, va, på något sätt. Men man kan konstatera att Ukraina är stöttade av ondaste krafterna. Putin, han ser om sitt eget hus och han gör det ganska stenhårt, va? Och han sa ju senast igår, Vladimir Putin, att vi har inte riktigt satt in någon tryck på Ukraina ännu. Men fortsätter det här, så sa han ungefär så, nu då drar vi i spaken och så är det här klart på några minuter. Och han menade förmodligen att han skickade lite hypersoniska raketer. Bang, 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 så är det klart. Va? Han sitter på de resurserna. Det spelar ingen roll hur många slangbällor och ärtbössor vi skickar till Zelensky. CIA kommer inte att gå in med amerikanska krafter officiellt, för då har de gjort bort sig internationellt. Så... Ja. Det är så jag ser det. Men jag ska komma till vad du ställer frågan där, Leo Morgan Roos. Ja. Återvandring. Det behövs inget återvandringsverk eller någonting. Det enklaste är, efter jag har läst lite av den här boken. Jag ska se om jag får den i bild här. En socialsekreterares bekännelse av Maria Rennerstam. Fick den tillskickad mig, för jag ska göra en recension på den. Jag hann med första delen som är väldigt mycket fakta. Du ger ett direktiv till socialtjänsten som ju då slösar alla de här bidragen på folk. Du ger ett direktiv till dem. De som har ogiltiga skäl att vara i Sverige och som kommer dit. Alla kommer hit för att få pengar. Kan du skicka en länk? Slösa allihopa. Ge direktiv till socialtjänsten. Dessa människor får istället för bidraget, de får en biljett. Och så får de ordningsmakten gratis skjuts till Arlanda. Där de sätts på flygplan och skickas omedelbart. För här kommer de, anmäler sig själva. Det går per automatik. Vi behöver ingen byråkrati, vi behöver inga kostnader, ingenting. Automatik, direktiv till socialtjänsten. Ge dem en flygbiljett till hemlandet. Kan de inte uppge sitt hemland, då skickar vi dem till Kongo eller något annat lämpligt land. Problem löst. Ja. Skicka mig länken på den där boken så är det bussig, så jag kan köpa den någonstans. Du köper den på Bokus till exempel, eller Book on Demand. Okej. Okay. Jag kan skicka dig länken, absolut. Ja, det är bussigt. Öystein. Ja, precis Håkan. Det är intressant. Jag ska försöka få tag i den här boken också. Jag läser så sällan böcker. Jag har taskigt tålamod för det, men jag tror säkert att den är skitbra. Jag läste en halvtimme igår kväll, sen vaknade jag i morse och låg boken över huvudet så här. Jag hade läslampan på. Men ett av liksom problemen, va? Man kan säga ett av villkoren, eller för att det ska lyckas, alla goda idéer som jag var inne på tidigare, va? Det är att ha ett politiskt system. Så hittar du en genialisk lösning, va, som den här boken säkert är ett jävligt bra exempel på. Ja, det här är ju bara en beskrivning av hur det ser ut. Men författarinnan har ju jobbat som socialsekreterare. Ja, hon vet det här, va, och det är säkert en jättebra idé. Va. Men problemet är att med dagens så kallade, det de kallar själv för demokrati, jag kallar för diktatur. Mot den bakgrunden så kommer det aldrig att genomföras.
För det är inte den agendan man har. Och här är ju då, vill jag ta ett exempel hur knapptryckarna skulle kunna agera och säkert kommer att göra också. Det är att ställa den här frågan exempelvis till Sveriges befolkning, inte bara medlemmarna i partiet. I den här röstgeneratorn. Den här kvinnan har det här förslaget. Va? Så lägger man länk till det, kan du läsa det, kanske hela boken elektroniskt, vet jag. Tycker du att vi ska genomföra det här? Mm. Och säger då en majoritet, ja det ska vi göra. Då lägger knapptryckarna som representanter för folket i ordets rätta bemärkelse en motion till riksdagen. Då säger han så här, ja men ni är bara 3% eller kanske bara 39%. Ja, men nu visar att vi följer folkets röst. Det är det som är grejen. Vi vann inte, nej, men vi visar att vi följer folkets röst. Till skillnad från de som sitter idag. De skiter helt och hållet i folket. De vill inte ha folkomröstningar. Det är därför den kallas för den här förra vi hade med kärnkraften. Att den bygger på en rekommendation till våra makthavare. Det ska vara bindande. Va? Det här är ett exempel på som jag menar att vi måste förändra det politiska systemet i grunden. Och det kan man bara göra genom att ta ett av de exemplen i alla fall, ska jag säga, som är enda rätta för mig. Det är knapptryckarna. Folket får själv bestämma och avgöra. Sen i verkställer då representanterna som sitter eventuellt i riksdagen sen då det här beslutet, va? Mm. Ja, eller lägger en motion för omröstning. Ja, man får riksdagen, va? Det intressanta med knapptryckeriet blir ju när vi till exempel då, och det ser jag framför mig, det kommer att ske. Just nu har vi så här 5-7 tusen personer som röstar i olika frågor på hemsidan och röstmotorn. Men så småningom så kommer det vara miljoner som röstar i den här röstmotorn. Kanske upp mot 5-6 miljoner olika. Det är lätt, va? Det är bara att gå in och trycka på knapptryckarna. Och så sitter riksdagens 349 ledamöter och tycker tvärtom. Hallå? 6 miljoner har sagt något annat. Ja. Sug på den karamellen, Morgan Johansson. Ja. Jag ska bara säga så här. Vad säger du om Hemvandrarverket? Det låter väl bra. Hemvandrarverket. Ja, jag är fortfarande inne på att man bara ger direktiv till Socialstyrelsen. Så det är klart, man behöver inte slösa skattepengar på ett verk. Det finns redan tillräckligt med byråkrati i Sverige som går att använda i rätt syfte. Det behöver inga nya grejer, men okej, Hemvandrarverket eller Återvandringsverket, vad du vill, det kan väl vara intressant. Det är bara att döpa om Migrationsverket, så behåller man alla tjänstemännen och så får de en annan uppgift. Saklöst. Och så det här, Sverige behöver tydliggöra vem som bestämmer. Svensk lag gäller i Sverige. Är det inte helt naturligt det, att det ska vara så? Ja, men vi måste ju få bukt med korruptionen i rättsväsendet. Det är ju värsta rötan, va? Det är politiskt tillsatta domare, åklagare, advokater som skor sig på invandringen. De vill ju ha de här privatfinansierade advokatbyråerna. Va? De tjänar ju massor med pengar på att det är tolkbehov och det är allt möjligt. Va? Och skit och hans moster. Mats Johansson tror jag det var. Nu ska vi se. Det var ett jätteklok kommentar här. HMM. Partipolitiken har spelat ut sin roll. Allt handlar om nationalism och globalist. Ja, helt rätt. Galtan, globalist and liberal. Gal. Chan, traditional and conservative. Nationalist. Tan. Det är precis så det är. Höger och vänster finns det inte längre. För det är bara en idioti. Det är marxismen och nazismen är samma sak. Nationalsocialism och socialdemokrati är samma sak. Det vill säga nazism och kommunism är likhetstecken. Punkt. Jag säger så här också att det måste bli stopp på sharia-getton där utländska imamer styr. Vad säger ni om det? Östen. Ja, det är jätteenkelt. Det är bara att rösta på knapptryckarna. Så är det klart. Det är klart. Man vill krångla till det hela. Så. Nej, men alltså hur man får stopp på det där med sharia och hit och dit och så vidare. Ja,
Jag vet inte riktigt, men Öysteins lösning är ju faktiskt ren och rak. Men alltså det som har skett, va, det har gått långt nu. Vi har ju partiet Nyans som bedriver huvuddelen av sin valkampanj i Turkiet. Men om man säger så här då, stopp på medborgarlön till invandrare. Vi vet ju att 70% minst av invandrargrupperna röstar rött. Och där kommer ju Nyans och plockar en viss andel sympatisörröster. Det är jag helt övertygad om. Så att det är på gott och ont det där med Nyans. Va? För får de riksdagsmandat, då blir det livsfarligt. De kan till och med bli vågmästare. Då är det värre än Kakabave, va? Kakabave är kurdisk milis representant för en terroristorganisation, men Nyans, de är representanter för sharia-lagen i svensk riksdag och kan bli vågmästare i riksdagen. Ja, Öystein. Ja, ett annat fulknep kan man säga då, som är nästan slag under bältet, va, som jag just precis i sittande stund här kom på vad man skulle kunna tillämpa, va, för att mota Olle i grind, va, så som de här Nyans då, eller ja, heter de väl i och för sig. Det är liksom det att man, för sossarna har ju alltid kört där med valfläsket, va, rösta på oss, va, för då kommer ni få fortsätta bidrag och så vidare, va. Vi skapar egna gated community för er, va, ni kan skjuta varandra, ni kan råna, spränga polisstationer och annat kul för er, va. Perfekt, bara ni röstar på oss, va. Nu gör vi så här, knapptryckarna, vi går ut med, säger det, att om vi kommer till makten, alla ni som röstar på oss som är så att säga icke-svenska, ni kommer få 100 000 kronor var. Och sen så snor vi därmed då, för de vill bara intressera pengar och smörgåsbord som är gratis. Då snor vi de väljarna till knapptryckarna och sen får vi då mer mandat i riksdagen som gör att vi har mer inflytande utifrån vad svenska folket egentligen, som numera bara har bestått av 75% av befolkningen, men ändå kunna verkställa den politiken rakt upp och ner, va. Men då kommer de att säga så här, men ni sa att vi skulle få 100 000 kronor per, jag har inte fått. Nej, säger man då, vi ljög. Vi hade en omröstning om det här och det visade sig att svenska folket, de vill inte betala skattemedel 100 000 kronor precis. Utan så att, och därför kan man säga så här, att du får skylla på svenska folket. De tyckte att det var lite överdrivet att köpa då en röst för 100 000 kronor, va. Du hade fel där, Öystein. Vi säger inte att vi ljög, utan vi gjorde en politikergrej, va. Vi har glömt bort vad vi lovade inför valet. Ja, det har vi glömt. Helt rätt. Ja, men det är bara så här, ja, vi lovade det, men i vårt program, i vår idé, så handlar det om att det inte är vi som bestämmer. Vi tycker så. Men folket tyckte inte det. Av den märkliga anledningen tyckte de inte att varje invandrare som lever och bidrar ska få 100 000 kronor och rösta på oss. Och då blev det inte så. Nej, men... vi har haft ett möte i vårt utskott, verkställande utskott, och förslaget gick inte igenom tyvärr. Det var före valet så kom förslaget, men nu efter valet så gick det inte igenom i utskottet. Nej, det var fel. Det var någon som tryckte på fel knapp. Men Håkan Bergmark, det är så här också att utredningar, det håller ju sossarna på med. Det kan ju ni också hålla på med, utreda saker och ting hur länge som helst. Ja. Nej, men knapptryckare ska göra så här. De enda utredningar vi ska göra som representanter, det är vår expertgrupp som ska göra så att vi ska be dem respektive kompetensområde då, om det kommer en sån här komplicerad motion eller förslag som ska upp till omröstning i riksdagen, då är det oftast skrivet på ett antal sidor, va? Det är såna här förslag, även på kommunal nivå, så är det så här tjocka förslag, va, som innehåller. Då ska vi koka ner det till någonting som är några fraser och som går enkelt för svenska folket att säga det här är bra eller det här är dåligt. Så det blir våran, så att säga, utredningar, det blir att koka ner förslag till begriplig svenska, översätta från byråkratiska till vanlig svenska för det första, och att få ut kärnan i vad betyder det här så att det går att svara ja eller nej på.
det blir våra utredningar inom knapptryckarna. Och då har vi Mikael Nordfors på medicinska sidan. Vi har arkitekter, vi har de som kan juridiska frågor, vi har flera jurister. Vi har IT-kunniga programmerare på hög nivå. Allt möjligt inom alla områden. Och de ska vi fråga och få hjälp av att koka ner svåra frågor till enkla frågor. Ja, bara komplettera där. Exakt. Va? Det är här våra så kallade arbetsutskott och liknande inom partiet, när vi får då, kommer i åtnjutande av partistödet, som är egentligen skattebetalarnas pengar, ska göra. Vi ska visa de olika alternativen. Och självklart, som Håkan säger, va? Försök att koka ner det och göra det begripligt, förenkla det hela, va? Utifrån vår, alltså de här experterna som är våra då, knapptryckarna, utifrån deras synpunkt, deras professionella synpunkt. Men jag vill säga så här, icke att förglömma, för den som vill fördjupa sig mer, så självklart bifogar vi den offentliga länken till den grundförslaget, ja, som ligger från riksdagen någonstans, va? Som kanske är då på 150 sidor, så var och en kan läsa den såklart också på ett enkelt sätt, om man orkar eller vill. Annars kanske man litar på oss eller tycker, så att det ska vara fritt, va? Men det är ytterst medborgaren som bestämmer genom att, eller bestämmer, utnyttja sin demokratiska rätt att trycka på grönt eller rött, va? Så är det. Ja. Och det är så enkelt idag, via en hemsida kan du länka till de officiella dokumenten så att de finns där lättillgängliga, bara trycka på en knapp. Ja. Knapptryckarna, så får du all information. Plus att du får den förenklade varianten. Katarinas ord nu då. Ja. Ja. Jag har egentligen tre punkter, och den första har jag redan glömt, för den har passerat för länge sedan. Men nummer två, det är det här med utvisning. Och jag har en ful ovana att rota runt lite grann här och var och skaffa mig kunskap så gott det går. Det här är nog heller inte så lätt som vi tror. Vi tycker, och jag har själv liksom tänkt det här, att stoppa bidragen och alltihop, så sköter det sig själv. Men det är nog inte så lätt. Och jag har kommit underfund med att tar vi till med hårdhandskarna ordentligt här i Sverige, så kommer det att bli ett motstånd utan dess like. Det var nummer två, och trean, det var det här med nyans, det här nya partiet. Och där rotade jag också runt lite grann, och nyans medlemmar eller anhängare, de tror inte riktigt på det här med sossarna längre, har jag förstått. Nej, så, det stämmer. Så de tycker att det är bra det. Socialdemokraterna. Det är en gammal krigsskada som vanligt. Socialdemokraterna anser de är, börjar likna mer och mer SD. Och det, ja, kan man ju tycka vad man vill om. Men ja, vi ska inte tro kanske. Men sossarna gör precis som de gjorde med Nydemokrati. När Nydemokrati kom in i riksdagen 91 hade de 100 punkter. Efter cirka ett halvår så hade sossarna tagit 99 av dem till sina egna förslag. Nu gör de likadant med Sverigedemokraterna. Ja, ja. Så enkelt är det, va? Så är det. Fy, Håkan, inte avbryta. Nej, men det var, det var så liksom som man tänker. Och det var andra punkter, för jag luskar lite här och var och har fått reda på detta. Ja, jag ska bara säga en sak till, sen kommer du in, Östen. Och annullera svensk medborgarskap för kriminella samt asylbidragare. Vad säger ni? Men Östen hade någonting att säga innan det kanske. Ja, det var egentligen Katarinas punkt två, som jag glömt bort vad det var. Kanske du säga den? Nej, men det är alltså det här med utvisning som vi pratar om, och likadant asylstopp och hela den här paketet. Ja, det kommer inte att vara så lätt, tror jag, som vi skulle vilja. Utan det kommer att bli hårda bananer från
Du har helt rätt där. Jag tog upp det tidigare i en annan live också, va? Det här, och det är inte jag som har kommit på den tanken, så att säga, analyserat den, utan det är ytterligare som jag har läst mig till och hört och tilltag om. Det här kommer inte att bli lätt, va, med återvandring, va? Så är det, va? Och precis som du säger, min egentliga kärna i kommentar här, va, till dig, Katarina, det är liksom precis som du säger, va? Det här kommer skapa problem om man liksom då plötsligt bara ska köra iväg någon, va? Och då man säger så här, vilka problem? Det kommer vara två, om jag förenklar hela, så blir det två problem, va? Det ena blir reaktionen från de invandrare som riskerar, så att säga, att tvingas återvända. Och den andra reaktionen kommer från de här humanistiska globalisterna i Sverige, va? Som tycker liksom att så här kan man inte behandla en människa och så vidare. Då kommer de skapa som svensk ett internt uppror också mot dem. Det kanske inte är så många, men det är ganska många. De känner någon och så vidare. De är helt borta från verkligheten, va? Så det här blir ju utlöst ju också, eftersom vi har hamnat i den situationen som vi har gjort nu tack vare våra korrupta politiker. Kommer det skapa då ett ännu värre inbördeskrig? Jag håller med dig, Katarina. Jag kallar för inbördeskrig. Men grejen är den, om vi väntar och fortsätter som man fortfarande gör, va? Då kommer det bli ännu värre. Det finns inte en chans att reversera det här på något sätt, va? Eller. Och det är det som är problemet. Så vi kommer att få, landet Sverige som nation kommer att ha jätteproblem med att verkställa det här. Men vi måste göra det. För väntar vi så blir det ännu svårare. Eller till och med kanske än idag omöjligt. Så är det. Håkan. Ja, nej, men man kan ju börja i liten skala. Va? Jag tänker på ett exempel. Joakim Lamotts förhandling i rätten. Det är vi inställt för att de inblandade där, de är på semester i hemlandet. Då är de ju där borta. Då får de inte flyga tillbaks. Enkelt. Ja, men kaoset på Arlanda som vi har upplevt den senaste tiden, var Terminal 5. Jag har ju sett alla bilderna. Jag har varit där för att möta en resenär. Det är de som ska hem på semester till hemlandet. Det är inte någon jävla svensk som står där och ska till charterresa till Grekland eller Turkiet. Utan det är de som nu har fått bidraget där, och så ska de hem till sina länder som de har flytt ifrån. Och de kommer i drösar, va, när det nu inte är några så här restriktioner. Om man har tagit det här PCR-testet är man ju vaccinpassad då. Vilket ju för Beijing vägrade att göra och blev därmed klassad som ett coronafall fast han hade fått hjärtinfarkt. Man kan börja i små steg. Man kan göra små förändringar så kommer det här att ske lite grann organiskt, va, eller automatiskt, eller hur man uttrycker det. 700 000 bidragsberoende invandrare lever gott på skattebetalarnas pengar. Vad säger ni om det? Ja, det är ett faktum. Ja, Öystein. Ja, du har micken av, Öystein. Micken. Ja, jo, jag tänker så här då, att ja, men om jag hade iklätt mig då rollen utav en av de andra partierna som sitter då i riksdagen, va, inte bara regeringen, va, utan de andra, va, så kanske man skulle säga så här, va, ja, men som finansieras då du då, Morgan, tycker jag var taskigt sagt där, Leo Morgan, att oss skattebetalare, va, så ska vi veta, de får ju de här bidragen från skattebetalarna, men utav de bidragen så får de också betala skatt faktiskt. Så det går ju faktiskt tillbaka till medborgarna. De är en tillgång för landet. De skapar ju mer klirr i kassan för staten. Och staten vet ju, det är ju svenskarna, eller hur? Ja. Jo, men det kan, Östen, det har politikerna. Det har ju politikerna uppfunnit ett ord för som de tror är positivt. Det kallas för cirkulär ekonomi. Ja. Ja, sen en annan grej här. Annullera svensk medborgarskap för kriminella samt asylbidragare. Säger du det? Ja, men det är klart. Självklart. Ja, vad säger knapptryckarna om den saken? Hur ska de... Fråga folket. Ja, exakt. Fråga folket.
Vi frågar folk, vi lägger upp den frågan morgon på röstmotorn. Mm. Och så får vi se vad svenska folket tycker om den saken. Mycket enkelt. Morgan. Ja. Morgan. Det har varit nästan utvisning på dig där på den frågan, kan jag säga, va? Vad säger knapptrycken om det? Det var jävligt nära utvisning, kan jag säga, va? Så jag menar, vad fan, det är ju inte knapptrycken som bestämmer, hur svårt kan det vara? Det är folket som har sagt. Det är därför det är en sån fundamental revolution med knapptryckarna. Det handlar verkligen om att vi inte ska bestämma som representanter, utan det är folket som ska göra det. Så att Morgan... Men vi tar till oss den frågan. Jag tror att den finns redan på våran röstmotor. Men kanske inte exakt lika formulerad som du gjorde där, Morgan. Så att, skicka gärna den också. När jag har frågat författaren till den här boken nu. Och vilken länk. Hon föredrar att man köper den från Book on Demand. För att då får hon lite mer royalties än om man köper den från Bokus. Så jag frågade henne medan vi talade här om den länken. Så när jag skickar den länken till dig, då skickar du den där frågan. Exakt som du läste upp den till mig. Så ska jag kolla om den redan finns på knapptryckarnas röstmotor. Eller om vi ska lägga in den. För att då frågar vi svenska folket om precis detta. Ja. Okej? Okay? Tummen. Jo, sen är det slopa mängdrabatter. Alltså för mängdbrottslighet. Den finns på våran röstmotor, den frågan. Och där är svaret ja till 79%, tror jag det var. Jaha, och så kommer vi... Vad säger Öystein om det? Eller, har ni några andra uppfattningar om det, ni andra? Nej, alltså grejen är ju den att det är så jävla enkelt att sitta exempelvis i en jävla tv-soffa med Malena eller någon annan, vad de heter, de här studioprinsessorna, va, och svara på kuggfrågor från skjutjärnsjournalister, va, mot uppstickarna, knapptryckarna, va, för det är bara så, vad tycker ni om det? Jag frågar folket. Fråga folket. Sen verkställer vi det. Det är så jävla enkelt. Vi behöver inte vara pålästa på. Vi kommer skapa en stab, som Håkan sa också, va, med experter, va. Men det är folket som avgör, det är inte vi. Det är en fundamentala skillnad. Det här kommer jag veta. Det här kommer vara jävligt svårt att få in i huvudet på många människor. För de är så jävla hjärntvättade. Och det här systemet vi har haft, va, det har varit vattentätt för de här karriäristerna och politikerna, korrupta makthavarna, i så lång tid. Så det här kommer vara svårt att tvätta ur folk, va. Men det här är en revolution och det är en folkrörelse, som brukar säga, va. Så är det. Tack. Katarina först. Nej, där sitter hon. Katarina, ja. Jag måste lämna. Hallå, jag måste lämna. Som jag sa, en timme. Jag har bara tid en timme. Okej. Fråga till Öystein då snabbt. Lunchklubben kör vi idag, men vilken tid tycker du vi spelar in? Ja, jag tycker vi spelar in då om en timme. Jag är upptagen här. Ja, okej, det blir skitbra. Jättebra. Ja. Tack. Tack alla ni. Tack Katarina. Tack. Tack, ha det bra. Tack ska du ha, Öystein. Det var snällt att komma in. Ja, snällt. Det är jättekul bara. Tack. Hej. Ja. Jag tänkte så här. Återinför tjänstemannansvaret. Vad säger ni om det? Självklart, ja. Okej. Okay. Lägg ner onödiga myndigheter. Myndigheter. Ja, vi har så över 300 helt onödiga myndigheter, minst. Ja. Vi har totalt över 500. Det är bara kasta ut dem, men det blir lite besvärligt, för det ökar ju på arbetslösheten, som egentligen är 40% i Sverige, fast man säger att den är 3. Kom ihåg vad Arbetsförmedlingens chef i Filipstad sa. Det finns ingen efterfrågan på utländskt födda i analfabeter. Det finns heller ingen efterfrågan på byråkrater som har fått sina jobb genom att de har rätt partibok. Men de får vara arbetslösa, det har vi råd med. Det skiter jag fullständigt i. Det är bara att ge dem pengar. Vi bara vill bli av med dem, så det blir bra. Bli av med alla de här. Ja. Stoppa omedelbart fortsatt islamisering av Sverige. Och vad säger knapptryckan om det? Det är klart att det är ett önskemål, men det blir väldigt svårt, va, i och med att skadan är redan skedd. Vi är invaderade av islamister redan.
Ja, nej, men det bara, jag läser från Nya Tider här, så att det står mycket bra saker där. Det är en jättebra publikation. Ja, det är Katarina Janos som har skrivit en massa bra grejer där. Utlänningar ska sitta i fängelse i andra länder, alltså inte i Sverige. Som har begått brott, menar jag. Det är väl lite börjar bli lite fullt här, va? Ja. Ja, exakt. Danmark har ju redan hyrt utländska fängelseplatser till, eftersom det blir dels billigare tydligen, och dels så har vi ju Morgan Johanssons lösning, det är ju att vi ska bygga jättemånga nya fängelser för att härbärgera alla brottslingar, men det kommer ju inte räcka till ändå. Snälla vänner, vad kommer detta att kosta? Nu kan jag inte riktigt summan av vad en intern kostar per dag. Men alltså 1900 kronor om dagen kostar i genomsnitt. Ja. Och hur många har vi? Då kan var och en räkna ut. Det går ju liksom att gå in och kolla det, va? Alltså idén är ju så här, slut avtal med utländska fängelser och skicka utlänningar till kriminella dit. Alltså, vi har flera länder på Balkan som erbjuder det här till oss. Men man tackar nej från svensk sida. Du har alltså Nordmakedonien, Kosovo och andra så här Balkanregioner som är skitsugna på att fylla sina fängelselokaler. Och det skulle ju de gynnas ekonomiskt då också, va? Och då undrar jag omedelbart när du säger så, Håkan, vad beror det på att de har tomma fängelser? De har inga islamister i sina länder. Nej, det var bra. Se över lagstiftningen som inte är anpassad till det nya Sverige. Den är ju väldigt gammal, om man säger så. Mm. Vi behöver en extrem grundläggande rättsreform i Sverige. Alltså hela det rättsliga systemet är politiskt. Det måste rensas upp allt. Och så måste vi införa en författningsdomstol, tjänstemannansvar. De hänger ihop. Och författningsdomstol som vi saknar, den avskaffades på 70-talet av Olof Palme, som avskaffade väldigt mycket saker. Han var väldigt flitig, denne man. Och får vi till det, så kommer det inte vara möjligt för till exempel Annika Strandhäll att ljuga inför svenska folket, utan då blir det en rättslig fråga. Det ska även kunna vara så enligt mig, och det har vi frågat svenska folket. Ska det vara brottsligt att utge ett vallöfte och sedan bryta mot det? Svaret från oss och folket är ja, det ska det. Det ska vara brottsligt att lova någonting inför svenska folket och sen göra tvärtom. Men vem ska skriva ihop de här lagarna? Det är inga problem. Kunnigt folk. Det är inga problem alls. Vem som ska göra. Opolitiska kanske också. Ja. Vi kan gå tillbaka bara vad som var före Olof Palme och återinföra de lagar som fanns då. Enkelt. Hur ställer ni till det här? Enda svenska medborgare ska kunna rösta i Sverige. Ja. Ja, det tycker jag. Om det, däremot så har man uppfyllt krav som inte finns, men och har bott här en viss tid, då kan man ju börja fundera kanske möjligtvis. Nej, men i USA till exempel så är det kravet att du har blivit amerikansk medborgare för att överhuvudtaget rösta, va? Jag hade green card när jag bodde där. Jag fick ju inte rösta. Varken i det kommunala, alltså regionala Kalifornienvalet eller i det federala valet till presidentvalet då. Så att det är självklart. Ska du vara medborgare? Och du ska vara, du får inte, egentligen borde du inte heller ha varit straffad för ett grovt brott. Nej. Men om du fått behålla medborgarskapet, att du har begått ett mord, så skulle du heller inte få rösta, anser jag. Men man får ju rösta i fängelserna i Sverige, till exempel. Mm. Och det här då? Värna yttrandefriheten. Ja, självklart. Självklart. Den är ju grundlagsskyddad egentligen, men det bryter man mot hela tiden genom att göra så kallade tillägg i brottsbalken.
tillfälliga lagar. Vi har ett exempel, det var ju det här med som de kallade för covid-lagen då, när de arresterade oss för att vi protesterade mot restriktionerna. Blev vi ju arresterade, och Jesper Johansson blev överfallen av polis när han filmade till exempel. Så att absolut, yttrandefriheten är det viktigaste vi har, och den är grundlagsskyddad, men det måste också bli brottsligt att bryta mot grundlagsskyddet, vilket politikerna har gjort vid ett flertal tillfällen. Men de blir ju inte åtalade. De blir, eftersom vi inte har tjänstemannaansvaret, vi har ingen författningsdomstol, så smiter de undan ändå. Annika Strandhäll kunde komma in på innekrogen i Visby i måndags med en vindunk i handen och saknade en sko. Hon blev hemskjutsad till hotellet av polisen och avvisad från restaurangen. Men Expressen skrev en artikel om det lite kort, sen tog de bort den. Ja. Jo, men det var... ursäkta mig, Katarina. Ja. Jag tänker så här, alltså, man såg ju på Sveb-TV hur det gick för dem. De blev ju avsängda, de fick ju inte vara med på YouTube och säga sin. Det var känsligt att komma med sanningen tydligen där. Så de fick ju ingen yttrandefrihet på så sätt, va? Sveb-TV har ju gjort det briljanta. De blev ju avstängda redan 2018, strax för årsskiftet. Och från YouTube. Och det beror på Anna Wikland. Hon är kompis med Annie Lööf. Och Anna Wikland är alltså chef för YouTubes verksamhet i Skandinavien. Och Big Tech bedriver censur. Twitter likadant, Facebook likadant. Ta bort folk obekvämt. Wikipedia, jag skrev en artikel i Wikipedia i förrgår om knapptryckarna. Den blev borttagen för det stod att knapptryckarna har inte haft politisk makt och därför irrelevanta. Ja, då skrev jag om artikeln och sa det att vi är en folkrörelse med en röstmotor. Då blev det borttaget för att det ansågs som reklam. Så all information idag är censurerad kraftigt. Det ska vi komma ihåg. Jo, jag förstår det. Det är stenhårt, va? Det är Stasi. Det är DDR. Alltihopa. Och det handlar om big tech, big money, big pharma. Alltihopa. Propaganda. Så SVT är ett tydligt exempel på statlig påverkan och motverkan av yttrandefrihet. Ja, det är sant. Katarina? Det känns lite grann som att det här med man skriver om, eller skriver till rättare sagt, och ändrar och grejer med lagarna, att det går lite grann, de gör det lite grann efter vad som händer i landet och vad svenska folket tycker, men inte de. Ja. Och det här till exempel då med sprutor och annat och pandemi och sånt där. Skriver de om lagarna så att det passar dem och stryper för oss andra? Så känns det. Ja, det är inte bara känns då, Katarina, det är ett faktum. Jaha, jo. Vad säger ni om Svexit? Att ska vi lämna EU och ska vi tusan i NATO? Självklart, vi ska inte vara med i någon av de här. Vi ska ha vår egen nation. Vi ska inte tillhöra någon. Det är medlemsorganisationer vi pratar om. EU, NATO, WHO och World Economic Forum. Det är medlemsorganisationer. Det är fullständigt frivilligt att vara med. Jag förstod aldrig det här med Brexit, att det skulle vara så komplicerat. Det var ju bara att säga hej då. Hej då! Vi är inte medlem, vi betalar inte. Då är du utvisad. Vi ska inte betala skattemedel till NATO eller till WHO eller FN eller... den här fonden nu man skickar ner 1,2 miljarder ytterligare i bistånd till inom FN. IDA heter den. Det är alltså ett development agency inom FN som ska hjälpa fattiga länder. Ja, men Sverige är ett fattigt land. Behåll 9,2 miljarder då istället här och hjälp hemlösa. Borde väl bli rätt bra. Helt rätt. Ja, och sen så borde vi ha en, vi borde slå oss ihop med de nordiska länderna istället. Absolut. Och så sen är det här, tala genomsyrande om Sveriges, alltså om utgifterna som finns här i Sveriges land. Vad fan får vi för pengarna kan man säga då, om man säger...
Ska vi inte tala om vad invandringen kostar klart och tydligt? Och alla andra kostnader? Ja. Om man läser Sveriges statsbudget, vilket jag gör som nörd, va? Då klumpar man ihop posterna. Ingenting är specificerat. Utan det är liksom 100 miljarder där. Det är så här, okej, till allmänt bistånd. Man kan se Sida då, de har 53 miljarder i årsbudget och de lyckas ibland inte göra av med alltihopa för att det finns inte tillräckligt med diktaturer att muta med de pengarna. De letar ju hela tiden efter en ny diktator i något tredje världsland för att kunna ta emot massa miljarder. Så det, alltså, Sverige är så korrupt. Det är världens mest sofistikerade korruptionsland när det gäller. Och man är bortskämda från maktens sida att kunna plåga svenskarna med ett skattetryck på 53% av BNP. Och nu vill man ju öka det till 60% hela tiden. Och uppe Kristersson, Moderaterna, han sa att han var nöjd med skattetrycket i Almedalen. Han tyckte att det ska, behöver inte sänkas någon skatt. Nej, då, det är lagom nu. 75% skattetryck är det egentligen. Det kommer in sen. Ja. Där sa du... Innan Katarina... En fråga till Håkan och, eller Katarina också för den delen. Varför tror ni att de inte vill redovisa vad totala kostnaden för invandringen i Sverige? Ja, men de vill ju skapa en underklass, va? Det är politiskt alltihopa. Det är ett globalistiskt syfte. Alltså, om Sverige inte hade haft massinvandringen, då hade vi haft en medelklass som var oerhört välmående. Och hade vi haft ett lite lägre skattetryck dessutom. Och det var billigare att åka bil och allt sånt där. Då hade svenskarna mått jävligt bra. Och då röstar de inte vänster. Nej, just det. Enkelt. Katarina? Amen. Ja, till det. Jag tänkte på det du sa, Håkan, alldeles nyss. Och det var ett viktigt ord du sa. Sofistikerad korruption. Det är precis vad Sverige håller på med. Vi gör det inte öppet. Så jag menar, många andra länder pratar man ju om liksom, den djupa korruptionen och det överallt. Men vi är väldigt sofistikerade. Precis rätt ut. Man skickar hit delegationer från Nordkorea och Kuba och Kongo och andra länder för att studera. Hur har ni lyckats med det här? Hur har ni lyckats behålla diktaturen utan att folk vet om det? Ja, jag skulle bara vilja veta hur i fridens namn mycket det kostar att skicka för de här vapnen då, som vi skickar till Ukraina. Jag vet inte varför. Jag har gjort en uppskattning på hittills vad vi har skickat. Det är inte så jättemycket pengar, ungefär 4 miljarder kronor det kostar. Och då räknade jag in luftförsvarsrobotarna, 10 000 pansarskott, automatgevären, ammunitionen vet jag inte, kvantiteten som är skickade, för de uppgifterna hålls hemliga av UD. Och, men det är uppskattningsvis, och det ligger ganska nära sanningen, 4 miljarder ungefär hittills. Okay. Okay. Och då är vi åter där igen, det här med USA, hjärta Ukraina, hjärta Sverige. Nu bjuder Henrik Wallin in oss på en annan live här. Så ja, precis. Jag känner att jag... Tack så mycket Leo, tack så mycket Öystein och Katarina. Så jag känner att jag är klar med det jag har sagt i det här forumet. Tack för frågorna Leo, skicka gärna. Jag skickar ett mejl till dig med en länk till den här boken. Så skickar du den här kloka frågeställningarna så att jag formulerar dem rätt. Så lägger jag upp dem på knapptryckarna omedelbart. Om de inte redan finns, fråga. Okej, okay. Ha det. Ha det bra. Hej. Ja, det är bara du och jag kvar. Jag tänkte bara ställa sista frågan här. Sverige och svenska folket intresse bör alltid komma i första hand. Ja, nu försvann. Men okej, det spelar ingen roll. Jag tycker själv att det ska komma i första hand. Hej då.